Sivers ska vi prata om. Ja, det ska vi verkligen göra. Vi ska prata Sivers, vi ska prata kalldusch för blankare, vi ska prata kallblad på börsen och få ett boktips. Och jag vill prata lite 1999 för att lägga lite sordin på stämningen. Och detta är Börssurr, där sitter Gabriel Mellqvist och Henrik Mittelman heter jag. Ja, men vad är det som händer? Har du sett Octave, eller Octave som den heter? Ja. Hexagon och knappningen vi pratade om. Den har vi snackat om mycket på redaktionen i dagarna. Den handlas ju i USA, men med liksom en kopia på Stockholmsbörsen. Och det var väldigt stor prisskillnad i början av veckan, vilket är ovanligt. En så kallad arbitrageaffär hade varit att köpa den svenska aktien, konvertera den till den amerikanska och så får man 20% mer i värde. Men på onsdag så rasade den amerikanska aktien mystiskt med 20% och den verkar vara kraftigt ner torsdag när vi spelar in det här också. Väldigt intressant. Vi hade ju uppe den förra veckan, klassisk säljkandidat, eftersom hårt prövade aktieägare i Hexagon nog vill ha någon liten peng så här till sommaren. Ja, så verkar det verkligen ha blivit. Men det här är ju ett mjukvarubolag, så det är tufft att vara mjukvara på börsen just nu. Men Victor Henriksson var i Börslunch och gillade aktien. Till och med Martin Blomgren har pratat varmt om den på redaktionen och Rickard Bråse har skrivit ett brev till investerarna på Protean där han liksom hyllar det här bolaget. Även om man påpekar att det är ovanligt, påminner lite om Millicom här om året, att det svenska depåbeviset finns tillfälligt, ska finnas i 2 år i det här fallet, sen skrotas. Så många liksom Sverigefondsförvaltare får inte äga aktien långsiktigt. Men det känns ju som en given grej att plocka upp på den här svackan, och också kortsiktigt. Det kanske är så. Är det någon som vet vad de gör? Ja, jag har ju redan sagt vad de gör. De gör mjukvaran. Ja, det sa det, men vad betyder det? Nej, men det betyder att de gör mjukvara när du ska rita ett kärnkraftverk eller en komplex fabrik, så har du liksom en digital ritning och ett stöd både under byggnation och drift. För du vet var och varför varje kabel finns tack vare Octave eller Octave. Slaktat blir det ändå. Förra veckan så frågade vi våra lyssnare och tittare och de skulle kunna ha vänligheten att mejla in ifall det är någon som vet vad Hexagon gör, men vi har inte fått något mejl om det. Det är fortfarande ingen som vet det. Jag hittade ett till Octave på New York-börsen som köper försäkringsbolag, en compounder inom försäkring, går också jättedåligt. Och så finns det ju flera Hexagon-aktier, det finns ett Hexagon i Norge också. Så det är 2 förvirrande bolagsnamn som finns på många håll i världen för den som söker kursnedgångar och vill se sitt kapital krympa. Sivers. Gör tvärtom, går upp får man säga. Inte idag när vi spelar in det här, då går det ner. Nej. Ja. Men när den går upp så går den upp rejält numera. Så 70% som mest den 1 juni tror jag att det var. Ja, just det. Ja, det var en rejäl uppställ där. Ett rejält uppställ och den var ju rejält blankad också. Det var ju någon publik blankare som gick ut dagen innan och sa att nu har vi tagit en rejäl position. Ningi Research sa att det här bolaget gör samma sak. De presenterar vaga samarbeten med internationella storbolag som aldrig blir någonting, någon liten affär som sen rinner ut i sanden. Det här reptricket har man gjort många gånger förut, men nu plockas det upp och håsas. Precis, Ningis analys kom ut. Brittiska The Analyst som är respekterat har också en kort analys på det här bolaget enligt mina källor. Inget av de 2 kritiska inläggen har fått någon negativ kurseffekt. Sedan dess har ju aktien rusat och som galnast då, när den rusade 70% på en dag. Hedgefonden Colosseum, känner du till den? Nej, men jag känner igen Colosseum. Colosseum i Rom. De är ungefär lika slitna, skulle man kunna säga, efter de senaste turerna. Det här är den svenska hedgefonden som tar mest risk och liksom rusar och rasar kraftigast för den som vill ha volatilitet.
brände sig rejält ut som man har kortat Sivers, backade 18% i maj och antagligen ordentligt mycket mer i början av juni eftersom Sivers fortsatte rusa. Så det här är en riktig blankardödare eller blankarbrännare får vi säga. Jag tror många smarta människor som har sett det galna i Sivers har tagit korta positioner och bränt sig rejält. Man skulle kunna tänka sig, om du och jag mot all förmodan hade startat någon hedgefond så hade vi kunnat sitta på EFNs börslunch om vi mot förmodan hade blivit inbjudna och pratat illa om Sivers aktiekurs och berättat att vi nu har blankat som bara den. Och vi skulle bli så utstoppade och utskrattade. Men någon skulle nog snabbt göra en så kallad inverse Mellqvist ETF där man tar motsatt position på det jag säger och blir rik och vacker. Chefen för Wireless är det större av de två affärsområdena i Sivers, men det mindre håsade, Photonics, är ju det heta. Han har sålt hela sitt innehav. Han fick 100 miljoner på kuppen nästan, men sålde också för tidigt eftersom han sålde i samband med rapport. Alltså den här rapporten där de riktiga intäkterna krympte med 20% förra fredagen. Men förhoppningspipelinen ökade med 70%. Han sålde någon dag innan den galnaste rusningen hittills i alla fall. Det är ju lustigt med Sivers. Alltså, jag hoppas att det är ett väldigt fint bolag såklart. Men det är inte lönsamt än. Alltså kassapositionen före den här nyemissionen som de gjorde, den var på 26,6 miljoner kronor. Och så har de tagit in 125 miljoner. Ja, kassaflödet under första kvartalet var minus 50 eller minus 49 miljoner kronor. Vi önskar dem all lycka till. Ja, men jag är skeptisk. Jag tycker det är viktigt att vara tydlig. Det finns ju åtminstone 10 andra börsnoterade Photonics-bolag som är verksam i en liknande bransch. Och det här är ju som sagt ett bolag som än så länge inte lyckats leverera på sina förhoppningar. Men jag håller med, vi önskar dem lycka till. Det vore väldigt kul om det funkade, om liksom Sverige skapade en sensation inom det allra hetaste. För det gör vi ju ibland och det ska vi vara väldigt stolta över. Verkligen. Men allting ska ju vara AI. Och AI kommer ju att frälsa världen som bekant och det hoppas och tror vi på. Men då vill vi till att alla bolag blir lite AI-fierade. Och de flesta nu vill ju gärna i sina kvartalsrapporter så där tydliggöra att de har någon form av koppling. Även ifall man liksom är ett städbolag så kanske du städar i något datacenter eller så. Ja, men inte så många fastighetsbolag. Jag lät Quarter kolla hur många fastighetsbolag som pratar om AI och det var typ bara Fastpartner och någon till. Så den sektorn har inte ryckts med i alla fall. Men vad ska fastigheter göra med AI? Jag menar, det borde ju... Jag tänker liksom, alltså ett enkelt trick för till exempel, vad ska vi ta, ventilationsbolaget System Air. Fart och fläkt. Precis. Ta bort R-et. System AI. Exakt, där har vi det. System AI, då kommer det bli multipel expansion. Du läste om, var det Antigua som tjänar jättemycket pengar nu på att deras landsdomän slutar på AI? Eller om det var Antillerna. Det var någon nation som plötsligt öser in pengar från de namnrytterheterna. Tydligen finns det ett fotbollslag i Stockholm. I Stockholm finns det 3 centrala fotbollslag som spelar med varandra och tycker illa om varandra. Ett av dem heter AI-klubben, om jag har fattat det rätt. Det är AI-klubben. De andra är Hammarby och Djurgården. Det här är en börsnoterad AI-aktie så att den borde gå väldigt, väldigt starkt. Ja, det är klart. AI-klubben måste gå bra. Det är väl dessutom kungens favoritlag, tror jag. Ja, det är mycket möjligt. Men jag tänker även på ett land, alltså du typ Antigua där, men vi har ju även Argentina som borde kunna må lite bra vad gäller detta, eller? Ja, alltså det är också lite AI-kopplat liksom. Ja, de har ju båda bokstäverna. Exakt, och jag såg att Peter Thiel skulle väl flytta dit. Det är liksom Peter Thiel ska flytta till Argentina för han älskar Milei och regeringen där. Han ska också bygga ett sommarställe i Uruguay som har en mer socialdemokratisk approach på politiken, men
Punta del Este är Latinamerikas Monaco där alla vill vara. Men för jag läste att hans kompis Martin Warsawski, han sa att ögonblicket Kina tar Taiwan och Ryssland tar Litauen, då är jag i Buenos Aires. Det är bra att ha en plan B för civilisationen, säger han till New York Times. Det där har jag tänkt mycket på och jag har pratat vitt och brett om att jag flyttar till Uruguay när kriget kommer. Okay. Ett mysigt land med tango, nära Argentina men inte samma galna inflation. Småskaligt, skön vibe. José Ignacio tror jag är liksom stället man vill vara på. Punta del Este är lite för exploaterat. Långt ifrån den norra hemisfären när atombomberna faller. Vi ses där. Det är så att Scandic Hotel, de gör liksom motsatsen till alla andra som omfamnar space. De vill vara en bunker under jord, eller hur? Ja, de skulle bygga något nytt jättehotell. 135 rum under jord. Utan fönster. Jag tror att det är svårt med fönster under jord såklart. Men, ja. Eller så har man fönster fast du ser en jordskorpa på andra sidan rutan. Jag vet inte. Ja, det där låter ju som ett lågbudgethotell tycker jag. Det finns ju. Scandic Continental hade ju länge kabinrum utan fönster och det där förekommer ju på sina håll. Jag tror Urban Delhi-hotellet också är under jord så att säga. Okay. Men apropå Stockholm och demografi. Ellen Hagström på redaktionen som är ung och ute där det händer säger att Laroy-döden är här. Alla hänger på Slussen numera. Slussen har ju byggts om. Det öppnar många nya restauranger, många stora uteterrasser nu när det är sommar ovanpå gondolen som också byggts om och är fint. Jag träffade Henrik von Sydow förstås på Carnegie på Charlotte Stjerngrens 50-årskalas. Charlotte Stjerngren var programledare på Börslunch och chef här på EFN en gång i tiden. Henrik von Sydow bor i Gamla stan sedan länge och han har pratat om en omvärdering i norra delen av Gamla stan. Alltså just den Slussen-nära delen av Gamla stan. Där har priserna gått upp. Där vill man vara. Slussen är det nya CBD, Central Business District. CBD, men det kan ju inte vara norra delen av Gamla stan. Det måste ju vara södra delen. Södra delen av Gamla stan. Tack, vändare. Men det här leder mig till att Atrium Lille Ljungberg kanske har lyckats igen. För Atrium är väldigt drivande i den här Slussen förnyelsen i södra delen. I den nordligaste delen av Södermalm. Börsspaningen på det här är att Atrium Ljungberg kanske har gjort det igen då. Atrium har ju byggt om Slussen och varit central i den omdaningen. Vi pratar om Atrium som stod vinnare på Hagastadsflytten när Ericsson lämnade Kista. Kista snackade var med Benjamin Dosa för övrigt som gästade vår podd i ett extra insatt omslag. Kanske går Atrium från klarhet till klarhet. Även om en finsk pensionskassa sålde sina aktier häromdagen. Ja, men det tyckte jag var lite spännande. Alltså, det var ju då pensionsförvaltaren Varma som ju sålde 40,6 miljoner aktier till rabatten 7%. Ja, alltså de här fastighetsaktierna, det händer liksom aldrig. Men det blir kanske nu när man nästan har gett upp idén om att de ska lyfta. Det är väl då det kommer. Ja, eller så gör det inte det. Vi har ju lite av en inflationsbrasa. Jag ska vara försiktig med att ropa efter vargen. Inflationen i Europa kom ju i alla fall in lite för högt och en höjning från ECB i nästa vecka ses som ganska säkert. En 11:e smällare. Då borde ju kronan dyka kan man ju tycka, för här i Sverige har vi haft väldigt, väldigt låga inflationsutfall. Möjligen fram tills idag, torsdag, när vi spelar in det här. Då kom men det är små grejer. Vad var den? 1,5%? Ja, det var 1,5%. Men det är ju skattelättnader, det är matmoms, det är tandvårdsreform och det är subventionerad bensin som bidrar till att inflationstrycket sänkts väldigt mycket. Jag tror att den hade legat en bra bit över 2 om det inte vore för statliga ingrepp. Och det finns någon slags bredd i inflationstrycket som jag tycker ändå borde kunna oroa lite. Men som du känner? Som jag känner.
som jag känner i plånboken. En öl kostar över 100 spänn och tiderna är hårda. Men okej, om det blir som du tror då, att den svenska inflationen, för det är väl huvudspåret, svenska inflationen är fortfarande väldigt, väldigt låg, men ECB kommer att höja. Då får vi ju någon slags kroneffekt rimligtvis. Eller? Ja, kanske. Och så svagare krona och så importerar vi lite mer inflation. Är det så du tänker? Så allting... nej, men jag tror att inflationen kommer från sundet i Hormuz lite senare än vad vi tror bara. Men jag tror ju alltid att det ska bli inflation och det blir ju inte alltid det. Men det är ett ställe som det inte har blivit någon inflation på. Det är ju lägenhetspriser eller huspriser i Sverige. Alltså, om man går tillbaka till 2016, alltså 10 år tillbaka i tiden, så var lägenhetspriserna i Storstockholm, de snittade på 57 000 per kvadratmeter. Och nu är snittet 69 000. Då tänker man ju, det är upp 20%. Men konsumentprisindex är upp 32%. Så vi har haft en real nedgång på Stockholms lägenhetspriser på 9% under de senaste 10 åren. Det är anmärkningsvärt. Alltså, den kollapsen på bostadsmarknaden är enorm. Priserna har gått upp 20% säger du, och det är väl ändå inte en kollaps? Ja, men vadå? Det är ned. Vadå? Inflationen är ju upp 30%, alltså konsumentprisindex är upp 32%. Men 10% efter en tid av markanta räntehöjningar, det är väl ingen kollaps? Det är väl snarare ganska motståndskraftigt skulle jag säga. Är det motståndskraftigt att lägenhetspriser har gått ned realt de senaste 10 åren? 10% under en av de största inflationschockerna som vi upplevt. Eller liksom. Nu är det inne på det. Jag kommer ihåg när Dagens Industri formulerade rubriken om monsterräntan. Och det var när vi var uppe på 4%. Det är det monsterräntan. Liksom. Ja, men du kan ju inte tänka absoluta tal. Om man går från år av 0 eller minusränta och vänjer sig vid det och tror att det är något slags normalläge, då är ju en uppgång till 3 enormt mycket mer smärtsam än vad en uppgång från 9 till 12 skulle vara. Men du tycker att en real prisnedgång på lägenheter under de senaste 10 åren på 10%, det tycker du är liksom optimistiskt, eller? Jag tycker det andas motståndskraft. Jag tror inte det är på 10 år, det är väl på 5 år. Nej, 5 år. Jo, men nedgången har väl skett sedan 2022 antar jag. Det var väl då det började gå neråt för priserna. Ja, fast alltså realt har det ju gått åt helsike hela den här perioden. Men vadå, om du tittar på en 10-15 års period... Jag försöker säga att jag tror att lägenhetspriserna i Sverige är så sjukt låga. Jag tror vi står inför en sån rejäl uppgång på lägenhetspriser, inte minst i Stockholm. Jag bor i Hagastan, framtidsregionen, men... Alltså där, oj, vilken fin affär du har gjort där. Men jag håller inte med. Jag tycker lägenhetspriserna steg ju kraftigt i Sverige under årtionden. Och sen så får vi ändå markant inflation och ränteökning som leder till måttliga 10% korrigering av priserna. Det är väl motståndskraftigt och rimligt. Ja, men en sån real tillgång ska inte gå ned med 10% på 10 år. Alltså. Varför det? Guld är väl en real tillgång? Den går ner efter en tid av överhettning. Jo, men det är en så lång period. Alltså vår köpkraft... om du tänker så här, köpkraften, vi har aldrig... Eller fel. Det var länge sedan det var så enkelt för en stockholmare att köpa en lägenhet. Alltså i relation till köpkraften på din lön. Din köpkraft har liksom vuxit. Det känns också kontraintuitivt. Min känsla är ju... Nu är du inne på att känna grejer. Vad fan? Ja, jag är en känslomänniska. Ja, men det här handlar inte om känslor. Det handlar om att priserna har gått ned. Nej, men vadå? Jättemånga människor har ju svårt att ha råd att köpa en lägenhet. Inklusive jag själv. Tycker det är asdyrt. Ja, men det känns ju dyrt. Men din köpkraft har sällan varit bättre än nu. Så jag tror att vi står inför en rejäl uppgång i bostadspriser i Stockholm. Ja, jag tror snarare... Jag undrar om liksom nedgångskurvan i reala priser verkligen är jämnt fördelad över 10 år. Jag undrar om inte nedgången har skett de sista 5 åren. Och jag tycker att
Vi fick ju inflationen upp där också. Liksom. Men det är också paradoxalt att de som köpte en lägenhet och tror sig ha gjort en bra affär, om man köpte det precis, det var ju en liten dipp där under början på pandemin, år 2000 liksom. Och sen så ser man då de senaste 5-6 åren har det kommit upp lite grann, men det har ju ätit upp av inflationen. Och ändå ska de stackarna, ifall de säljer idag, betala reavinstskatt, trots att det är en förlustaffär. Men det är en vinstaffär enligt Skatteverket. Ska man inflationsjustera reavinstskatten alltså? Ja, men det vore väl rimligt, tycker jag. Eller? Ja, inte tänkt på det. Men har folk fått löneförhöjningar då, i linje med inflationen? Ja. Det har de, för du säger att de har bra köpkraft. Ja, jag skulle säga att med tanke på en lång paradigm bröts, vi hade vant oss vid nollräntor och nu har vi vant oss vid bolåneräntor på 2-3%. Trenden pekar snarare uppåt än neråt och vi har bara justerat priserna med 10%. Jag skulle säga att bostadspriserna inte ska uppåt, de ska i sidled under ganska lång tid framåt. Vi får se. Dysterkvisten. Men vi får väl se. Vi har ju alla möjligheter att utvärdera den här spaningen eftersom vi gör podd varje vecka. Året om. Varje vecka, alltid oavsett. Och vi har ju då 893 avsnitt kvar eller någonting. Om vi ska göra 1000. Och vi har många fans. 50 T-tröjor har gått ut till de som lyssnat på varenda avsnitt. Och vi har många kompisar. Vill du ha ett boktips? Ja, gärna. Det är en jättebra roman. Det är faktiskt en av de bästa finansromaner. Det finns inte så många som jag har läst. Den vann Pulitzerpriset 2023. Men den handlar ju om han är finansman i allmänhet, men första delen av boken, så man öppnar romanen så står det så här bonds liksom, jättestort på första sidan. Och det handlar ju om pengar och det handlar ju om vem hans nu döda hustru egentligen var och vilken roll hon hade i hans framgång på finansmarknaderna med mera. Så att Dua Lipa hittar kärleken via en roman om obligationer. Visst är det fint? Trust heter boken på engelska, Egendom heter den på svenska. Den är skriven av Hernan Diaz och var ju lite av en sensation får man säga och handlar alltså om obligationer och fick Albaniens kändaste musiker att hitta en partner. Mera om kärlek och obligationsmarknaden och litteratur i vår systerpodd Världsekonomin. Men så mycket handlar väl inte om obligationer. Nu var det ett tag sedan jag läste den, men den handlar väl mer om det här paret som bor där vid typ Park Avenue. Jag undrar om vi har ju haft som en idé att vi ska göra en finansfilms topplista eller börsfilms topplista. Jag undrar om vi skulle kunna göra det litterärt också. Men det kanske inte räcker med att man nämner obligationer eller bor på Manhattan för att det ska vara en finanstriller. Vet att jag har en svägerska, min brors för detta fru, som skriver vad ska man säga, tantsnusk med finanskoppling. Jaha, nej, berätta. Hon har skrivit en bok som inspirerats av Alfred Berg och så är det liksom kärleksrelationer. Den heter, ska vi se, Elisabeth Mellqvist heter författaren och den heter Casual Friday. Handlar om en otillåten förälskelse och den är ganska, vad säger man, steaming som är amerikanerna, passionerad. Den här typen av romance är ju en växande industri och ett växande fenomen som nu har letat sig in i finansbranschen. Det är väl roligt? Ja, den får vi läsa. Den får läsa. Jag ska skicka ett extra det. Ja, jättegärna. Partners Group, har du hört talas om dem? Ja, det är den här schweiziska, eller? Nej? Ett schweiziskt... Vet du vad som är det bästa med att bo i Schweiz? Den friska luften kanske? Jag vet inte säkert, men flaggan är ett stort plus. Där fick det till det. Ja, det var bra. Har du inte hört det? Nej. Men det var jättebra. Partners Group är ett schweiziskt riskkapitalbolag, alltså ungefär som EQT Private Equity. Man investerar i bolag på aktiesidan, köper ut de onoterade bolag. De har stoppat för uttag en av sina flaggskeppsfonder som riktar sig till välbeställda individer. Det här påminner ju om private credit som vi har pratat mycket om. Illikvida tillgångar som
Man kan gå in och ut ur om man vill, men det är krångligt. Nu, det intressanta här är att det har spritt sig till liksom aktiesidan. Även om det är aktier i onoterade bolag, inte börsnoterade, så är det lite av en varningsklocka tycker jag att EQT-kollegorna får stoppa för utflöden ur sina eviga fonder. Vad tänker du om det här? Med. Jag håller helt med. Vi har ju i podden för ganska länge sedan nu talat lite om det här med det märkliga att en del investerare i private equity när börsen går ned tror sig vara förskonade, att de står utanför. De säger nej tack till nedgångar för att de får ut ett kontoutdrag där det står värde 100 alldeles oavsett. Påminner ju inte så lite om bostadsmarknaden kan jag tycka, där du lägger ut lägenheten på försäljning, får inte det du vill ha och bor kvar. Och förmodar att den är värd det du tyckte att den var värd tidigare. Ja, sant. Men det blir stökigt när folk vill ut. Det blir stökigt om din exfru vill flytta ut, och det blir stökigt om den här private equity-fondens investerare vill ta ut sina pengar. Och du kan inte sälja det, för det är inte värt det du låtsas att det är värt. Nej. Exakt, för det är fejkvärderingar. Ja, och sen är det utflödena. fejkad likviditet också. Uppenbarligen, eftersom man måste stoppa den. Ja, det hade varit mycket bättre för man bara säger som det är. Liksom att men vi tar den här risken, och eftersom det är onoterade bolag så kan vi liksom inte acceptera utflöden hela tiden. Liksom, vi måste ha något regelverk kring det. Och som jag förstår det så har det skett ett par förändringar. Man har inte kunnat sälja något på länge i riskkapitalfonderna. Så då har man inte kunnat betala pengar tillbaka till investerarna som förut bara var institutioner, alltså Harvard eller mycket universitet och pensionskassor som förstår att man inte kan sälja, och man förstår att man är inlåst, och man förstår att det är en illikvid tillgång. Ja. När de inte får tillbaka några pengar, då vill inte de investera nya pengar i nya fonder. För de är liksom andelen som ska vara i private equity är konstant och den är upplåst. Så då måste private equity-bolagen hitta nya kunder, och då går de numera till förmögna privatpersoner istället. Alltså private banking eller private banking plus. Vi har ju en gemensam kompis som lite med viss förvåning berättade att han hade fått chansen att investera i den här typen av produkter, något som inte brukar vara tillgängligt, trots att vederbörande är tämligen välbeställd med våra mått mätt. Det här har spritt sig, men nu är problemet då att private equity-fonderna har en massa privata kunder, det hade de inte förut, och de är mer rörliga och de vill hellre komma ut. Jag vet inte hur utbrett det här är och hur allvarligt problemet är. Jag förstår ju att man kan vilja bromsa och säga stopp, du får inte ta ut pengarna. Det är rimligt, men det skapar ju rädsla. Och idag rapporterar Financial Times att en andra fond från samma Partners Group nu ser stora begäran eller uttagsansökningar. Intressant. Väldigt intressant. Jag noterade min kompis Lars Arfors som är, vad ska vi kalla honom, privat investerare. Han är inte kopplad till någon bank eller något företag eller sådär. Följer honom på LinkedIn. Jag tycker han skriver väldigt intressanta grejer. Han tittade på... Följer du folk på LinkedIn? Alltså läser du vad de skriver på LinkedIn? Ja, verkligen. Skriver de inte bara så här: jag har slutat ett projekt med 4 kollegor, jag är en rockstar. Nej. Corporate bullshit. Fluff. Jag kan äntligen förmedla nyheten att jag har blivit ny marknadschef. nej, men i varje fall. Lars Arfors, han skriver väldigt intressanta grejer på LinkedIn. Han skriver 4 triggers de kommande månaderna för att vi eventuellt kommer att få en sättning på börsen. Dels Nvidia, AI-ledarna slutar reagera positivt på bra rapporter. Nummer 2, credit spreads börjar gå isär, alltså kreditspreadarna vidgas. Flera stora AI-bolag emitterar aktier eller skuld och marknaden tar emot det dåligt. Och sen den 4, räntorna fortsätter upp. Ja, jag tycker vi kan kryssa i 2 av dem. Nej, i och för sig. Räntorna har gått upp men bromsats lite och börsrallyt har liksom fått ny luft. Jag tänkte på det här med Google. Jag tänkte vi skulle prata lite om börsnoteringar. Du menar de tar in lite pengar? Ja, de tar in lite pengar. Ja. SpaceX har vi pratat om, va? Ja.
1,8 eller hur är det nu? 1800 miljarder dollar. 1800 miljarder dollar, världens största börsnotering. Man tar in 74,4 miljarder dollar i samband med den här noteringen. Elon Musk kommer själv att ha 82,4% av rösterna. Intressant det här. Men det har vi väl snackat om, att han behåller kontrollen. Men, och så Anthropic då ska också gå till börsen, tar in 65 miljarder dollar. Värderingen blir 965 miljarder på det bolaget. Och då går man väl om OpenAI. Men det intressanta är ju att Google tar in ännu mer, tar in 80 miljarder i en ny emission. Ja. Vad var det vi kom fram till när vi pratades vid igår? Det var lika stort som hela Volvo, va? Eller mellan Volvo och Atlas? Mellan Volvo och Atlas Copco tar man in i en ny emission på börsen. Berkshire Hathaway tar 10 av de här 80 miljarderna, om jag minns siffrorna rätt. Men det är svårt att greppa. Jag såg emissionen från Google och tänkte, ja, de tar in lite pengar, det är inte så konstigt, marknaden är het. Men 80 miljarder dollar. Ja, det är sådana enorma summor. Hälften på marknaden då, 10 till direkt till Berkshire och en del till andra. General Corporate Purposes, och särskilt för att investera i AI-infrastruktur och compute data. Compute data! Alltså, med risk nu för att låta sjukt gammal och tråkig. Och jag har ju redan aviserat att jag vill nämna någonting om 1999 igen. Men det är såna ständiga flashbacks från 1999. Alltså det är hela tiden, liksom, nu allting är space och allting är AI. Och det är Space ETF för alla ska upp i rymden och vi ska bo på Mars. Och jag menar, 1999 var det exakt samma sak, men då var det liksom IT i bredare bemärkelse som skulle frälsa hela världen. Och jag vet att du är supertrött på mig nu, Gabbe, för jag kommer att säga att då gick det upp jättemycket och sen så föll det ned och vi känner alla till det. Men jag tycker ändå liksom, för yngre tittare och lyssnare, bara liksom kasta en liten blick på de där kursgraferna. Och det som hände efter kraschen, det var ju inte bara att de här IT-bolagen som i vissa fall inte hade några intäkter kollapsade och i många fall till och med gick i konkurs. Men det var ju också så att välskötta, fina andra bolag gick ned ordentligt. Jag tittade till exempel på Investor. På Investors hemsida så kan man göra såna aktieberäkningar där man kan titta på hur aktien har gått, inklusive utdelningar och så vidare. Det är väldigt pedagogiskt. Man gick in i år 2000 på en kurs 120 och 3 år senare så stod aktiekursen i 49. Då ska man köpa. Det hade varit jättebra idé. Man fick lite utdelning under den tiden. Men om vi tänker att man återinvesterar de här utdelningarna så kan vi enkelt konkludera att de som ägde Investor-aktier under de här 3 åren fick se en 50% i nedgång. Och det är viktigt att komma ihåg att det slår brett. Det slår väldigt brett. Även om man tycker att Investor är väl inte så... Det är ju ingen bubbla och det är klart att det inte är. Men om vi skulle få en AI-krasch i USA så kommer det slå även mot våra fina bolag i Sverige. Har du inflationsjusterat de där 50%? Det var väldigt låg inflation på den tiden. Ett tecken då på att Henrik har rätt skulle kunna... Ett take på Google är ju att det här är ett bolag som har bra cashflow och som lånar billigt också på kreditmarknaden. Det finns liksom inget tryck på dem som det finns på Intrum, som vi kan prata om härnäst, på att ta in pengar. Utan det är lätt att tolka det som att de helt enkelt tycker att aktien är enormt dyr och det här är ett bra sätt att ta in väldigt billiga pengar på. Precis som Sivers gjorde i Sverige och säkert kommer göra igen. Ska vi säga något? Innan vi kommer in på Intrum, det är intressant det där med skillnaden mellan 99 och nu. Alltså det finns ju många likheter då, den här extrema optimismen vad gäller AI nu och IT då. Då var det internet i sin linda, nu är det AI. Likheter, höga värderingar. Schillerska P-tal, när man tittar på P-talen delat med historiska vinster, är uppe på samma nivå, uppe runt 40
Det har vi bara sett en gång tidigare. Det var 1999 och så vidare och så vidare. Men en väldigt viktig skillnad mellan nu och då som jag tänkt mycket på, det är att då var alla optimistiska. Alltså konsumentförtroendet var på höga nivåer. Det var liksom en bred uppslutning kring IT, inte bara bland aktieägare, utan de flesta människor kände en betydande optimism kring IT och vad internet kommer att göra. Själv hade jag någon naiv idé om att nu kommer alla länder att bli demokratier eftersom internet leder till ökad transparens och så vidare. Det var ju en helt felaktig analys såklart. En av många. Men det är för tidigt att säga. Jag tror det. Det var snällt sagt. Men det fanns, och jag tittade tillbaka igår och tittade lite på just consumer confidence i USA där vi har långa tidsserier. Då var vi uppe på jättehöga nivåer 1999. Man tänkte att IT skulle frälsa världen. Och nu är vi nere på de lägsta nivåerna någonsin. Det är rätt intressant. 3 reflektioner på det. En kan ju vara helt enkelt att vi har lärt oss av historien. Vi minns bubblan och därför är vi mer skeptiska den här gången. Sen undrar jag, amerikanska konsumentundersökningar i alla fall, Michigan Index nämnde jag jag nämnde amerikansk konsumentdata i förra podden tror jag. Ja. De är ganska politiskt färgade tror jag. Jag tror att många demokrater upplever att allt är åt helsike och att de mår pyton därför att Donald Trump är president. Och det kan återspegla mer än bara ekonomiska fakta på något sätt, i alla fall i USA. Sen tror jag att media har förändrats. Jag undrar hur det skulle se ut om man läste Wall Street Journal från 98-99 eller Dagens Industri för den delen. Jag minns det som att man jag började på det 2006, då pratade vi fortfarande om att man hade varit för okritisk under IT-bubblan. Man hade inte skrivit så mycket ifrågasättande. Media var snällare, kanske naivare då än nu. Det här är en hypotes, jag har ingen övertygelse här, men jag tror att det skulle kunna vara så att media generellt förstör stämningen lite grann. För att vi har lärt oss av läxan där 99, nu ska vi inte vara lika eller att media i allmänhet blivit bäsigare. Som sagt, det är en hypotes, men jag tror att det finns mycket mer av marknadsmedia. Vi finns, och jag sitter här och surar, och det finns EFN, det finns Affärsvärlden, det finns Dagens Industri, det finns liksom många kanaler och stort intresse för att läsa om börs och marknad som jag undrar om det såg likadant ut 1999. Nej, det gjorde det kanske inte. Det är en undran, det är inte en färdig åsikt, men det är något jag klurar på. Men det kan det ändå inte, alltså jag tror att du har många poänger där. Men jag tänker också att det finns någonting, alltså IT på den tiden, 99, det sågs ändå som en liksom, det fanns någonting hoppfullt i IT. Idag så tror jag att väldigt många, och det visar ju många undersökningar, det visar ju att många känner stor oro kring AI. Och att AI ska ta våra jobb och allt det där. Men det är en intressant reflektion. Vi förstår ju också att produktiviteten kan öka och vi kan ändå bli olyckligare på många sätt. Den mognaden kanske vi inte hade 99. Nu har vi ju lärt oss att Instagram gör våra döttrar olyckliga och gör människor avundsjuka för att de tror att alla andra lever så fina liv. X leder till hätsk stämning och samtal. Folk tar livet av sig efter underliga interaktioner med AI-chattbottar. Jag tror att vi har en större mognad och förståelse med att IT också är en negativ kraft i tillvaron, inte bara en positiv. Kanske det är en faktor. Lät jag väldigt ledsen? Lite ledsen. Men på ett positivt sätt. Ja, men jag tror ju vi var lyckligare i hyddan tillsammans framför lägerelden. Gemensam överlevnadsinstinkt, tydlig agenda. Hur gamla blev man då? Du och jag hade varit döda för länge sedan. Nej, jag tror inte det. Jag tror att du var många som dog när de var väldigt små, men klarade du dig till 30 så kunde du nog, fast du hade nog en himla tandvärk. I de 40-tänderna man hade kvar. Absolut. Vet du att Space Innovators ETF är upp 80% i år?
Det förvånar mig inte. Det låter lite, tycker jag. Ja, men jag tänkte på det. Liksom, jag har turen att spendera några dagar med min mycket aktieintresserade son. Och han är ju då, som de flesta söner, betydligt yngre än vad jag är. Och jag skojade lite om det häromdagen, om man skulle ha någon sån här spring till bubblan ETF eller fond eller någonting. Absolut, så köper alltid heta. Ja, det skulle vara jättekul. Så liksom vi kör liksom aktiedoggens egna hedgefond där vi har space ETF-er. Vad är det mer vi ska? Vi köper lite Sivers om det går ner 1 krona. Allt fotoniskt köper vi och Episurf köper vi. Men du, om vi har snackat för mycket aktier, jag börjar fundera på om vi ska göra en pivot. Ja, berätta. Vet du vad en pivot är? Ja, det vet jag, men man svänger liksom. Man ändrar. Jag tycker jag hör fler och fler som liksom gillar... Många kommer fram och berömmer oss för podden. Och de säger att ekonomispaningarna, aktietipsen, de är nog bra. Men det är ju det är det roliga man vill höra. Så vi ska... min dotter är helt inne på det. Hon är inte särskilt aktieintresserad. Hon läser på läkarlinjen. Hon tycker det är mycket roligare när vi tjatar om annat. Liksom. När vi bråkar. Så jag undrar om vi ska ha mer sådana spaningar. Vad tänker du då? Alltså livsval och så? Men det var därför jag hade ett boktips tidigare i podden. Det tycker folk är kul. Böcker. Ja, men precis. Jag undrar om vi ska ha livsråd. Om du kan skicka in din bästa livskris så kan du få goda råd av Henrik Mittelman. Som kommer bygga... och vett och etikett. Ja. Det kommer bygga mycket på att man ska vara rik redan och dricka rosévin i Frankrike, antar jag. Eller vilken typ av råd skulle du kunna tänka dig att du... Exakt, ja, men den tycker jag det kan förfinas. Men jag tänkte börja med en bekännelse. Jag måste bli bättre på att osa. Aha. Jag har för senaste veckorna flera gånger hamnat i klammeri med värdar och sammankallande organisatörer eftersom jag svarar så otydligt på inbjudningar. Men jag tycker jag har lärt mig jättemycket av dig. Glöm allt jag lärde dig. Nej, men jag tycker du har så fint uttrycket när du ska osa eller åtminstone svara på någon inbjudan, så att men min ambition är definitivt att vara där. Och det misstolkas, har jag lärt mig. Jag blev invald i Publicistklubbens styrelse. Det var jag väldigt glad över. Vi hade ett möte som var väldigt trevligt över en middag, och sen var det ett mer informellt middagserbjudande veckan efter, då jag hade barnen och inte kunde komma loss riktigt. Och då när jag fick den inbjudan sa jag att jag kommer på styrelsemötet. Jag har lite barnvaktsfix för middagen, så jag måste få återkomma om den. Och i min värld så betyder det nej, jag kan tyvärr inte komma om jag inte säger annat. Men det kan också tolkas jag som hade definitivt tolkat det som att den där Gabbe kommer inte dyka upp här. Ja, men det är för att du känner mig. Jag tror att man kan läsa samma budskap som jag måste bara kirra en grej, men jag har ambitionen att komma, så jag kommer sannolikt. För det blev ett missförstånd, vilket jag har fått göra avbön för. Och sen brukar jag ju, när jag får en inbjudan till en fest, så brukar jag säga vad roligt. Tack för inbjudan. Och då tänker jag är glad att du bjöd mig på fest. Det betyder inte att jag kommer på festen. Nej. Men i lördag så insåg jag att det var fel också, och jag måste bli väldigt mycket bättre på att säga jag är glad över att ha fått inbjudan. Jag kan ännu inte bekräfta att jag kommer. På ett sätt som inte låter otrevligt och bajsnödigt. Jag förstår. Jag tycker den där är rätt bra, den där med att man säger att man har svårt att planera så långt fram i tiden. Ja, men jag tänkte att jag ska börja säga det här låter jättekul. Vad kul att du bjuder mig. Jag vet ännu inte om jag kan komma loss. Låt mig återkomma, men super oavsett. Ja, men det är väl inte det tydligt? Ja. Jag vill ju inte heller att folk slutar bjuda mig på saker för att jag... Nej, man vill ju gå på galej. Den här med tror inte men ska försöka. Ja, det är bra, men det är lite... Problemet är ju också att när någon bjuder mig på fest, då vill jag ju uppmuntra festinvitören, initiativtagaren. Ja. Det finns ju inget tråkigare när man bjuder folk. Förut, jag är inte på Facebook längre, men då bjöd man ibland folk i grupp. Och så svarar folk, eller på WhatsApp i grupp, så svarar folk publikt. Nej, jag kan tyvärr inte komma.
drar ju ner stämningen något enormt. Ja, jag håller med. Jag tycker det artigaste är att säga, åh vad kul, klart jag kommer. Och sen privat säga till festfixaren, jag är ledsen, jag har tyvärr fått förhinder. Man vill ju liksom inte vara den som drar ner stämningen. Och det är den här balansgången som jag inte riktigt lyckas med, märker jag. Nej. Men alla tips om detta, börssurr@efn.se. Ja, eller alla existentiella frågor oavsett natur. Vi måste bli bredare för att nå en större publik. Nu när vi gör vår pivot. Ska vi prata om en aktie som heter Intrum, förut hette den Intrum Justitia. Vi hade ju finanschefen här. Jag undrar om man lyssnar om på den podden om man förstod då att det skulle komma en emission. Det vet jag inte säkert. Det är lätt att göra analyser. Han måste ju ha vetat det. Ja, det måste han veta. De tar in 7,5 miljarder med ett börsvärde på 2,6 miljarder idag. När vi spelar in det här har vi nyss fått detaljerna. Det är ju som vanligt svårt att förstå exakt. Men den riktade delen av den här emissionen, där verkar aktien kosta 2,45. Och om man liksom har en aktie så får man en option på att köpa 18 nya aktier. Så att det verkar vara 95% utspädning i lösa runda slängar. Från den 11 juni tror jag att aktien kommer sjunka. Det är då man får sina det är då det är avstämningsdag och man får sina tillbys. Man kan ju se det som en generös möjlighet. Äger du en aktie så får du chansen att köpa 18 nya. Grattis! Ja. Men, och man tvingar ju verkligen existerande ägare att vara med i den här nya emissionen. Ja, annars blir de utspädda till oigenkännlighet. Nu en fjäder i hatten för Nordic Capital. Där var jag ironisk och lite elak. Jag förstod ironin. Men det är ju samtidigt bra att man tar i och räddar det här bolaget ordentligt. Någonstans efter det här tror jag att man ska köpa Intrum. Jag har stort förtroende för ledningen. Du... Jag hörde att i radioprogrammet Stil. Ja, kul att du lyssnar på, att du så kultiverar och att du breddar podden. Ja, men det är nu när vi ska göra vår pivot. Ja. Där tar Samanda Ekman upp lite, hon ger lite aktietips. Att man ska investera i perukföretag. Jaha. Ja. Jag har ju pratat om Peru, landet, som med sin gruvnäring tidigare. Men nu lägger vi till ett K. Ja, peruk. För att det är tydligen väldigt hett och inne. Jag vet ännu inte ifall det finns något bolag på någon börs som gör peruker. Har du sett på 30 Rock någon gång? Nej. Ja, det är min favorit-tv-serie. Det handlar om en dysfunktionell tv-kanal. Inga likheter med EFN. Och skämtet, ett återkommande skämt i den tv-serien är att kanalen ägs av GE, General Electric, men högsta ägare i hierarkin som är helt obegriplig är bolaget Sheinhardt Wiggs. En obskyr peruktillverkare i en New York-förort. Men det är ju roligare om du har sett det och skrattar gott vid liksom igenkännandet. Det här föll lite platt, känner jag. Nästa gång så har jag sett det. 30 Rock, var ser man den någonstans? Fanns på Showtime. Jag tror att den har kommit till någon av de lite större streamingtjänsterna nu. Okay. Jag vet inte. Den är väldigt rolig, du borde se den. Ja, ska jag. Rolig New York-stämnings-tv-serie också. Lite charmigt. Alec Baldwin i sitt esse. Vill du ha 4 aktier förutom Sivers till din köp allt som är håsat ETF? Ja. Jag har låtit AI ta fram en portfölj med retail-drivna europeiska aktier där short squeeze, alltså blankare positioner som går åt pipan, är en sån komponent. Hensoldt i Tyskland, en elektronikutvecklare inom försvarsindustrin där det blankas mycket. Renk Group, inte kopplat till Johan Renk Stackabo, utan en tillverkare av militärfordon som också har sett stort retail-intresse. Eutelsat i Frankrike, satellitoperatör som är upp 300%. Också på grund av short squeeze. Ja. Och Steyr Motors i Österrike, specialmotortillverkare som har fått stort intresse där. Gör de motorer till rymdraketer? Det går upp, Henrik. Vad man behöver veta. Nej, det är bra.
Det är bra. Och sen så får vi lägga till de här bolagen som tar bort ett R som System Air, som blir System AI. Ja, och AIK, AI-klubben fotboll. Just det glömde jag. Solnas stolthet. Ja. Du ska få kolla på film. Ska vi se på en annan vinnaraktie? Jag nämnde Johan Kallblad som gästade studion tillsammans med Katrin Danin i måndags. Han ska bli vd för ett omdiskuterat bolag som heter Upsales. Det är lite för litet att snacka om än. Han har varit vd för något som heter Excitec. Det verkar gå bra de där bolagen, men det är mjukvara och börsen tar inte notis. Men vi snackade om en annan vinnare och det låter så här. Det är väl lite kul tycker jag att se Yubico här i och för sig då, som jag som är verkat inom IT. För alla som jobbar med IT säger att den här produkten är riktigt bra. Sen är frågan, orkar man med, och den kan ju vara på riktigt liksom, orkar jag med en hårdvaru krypterad lösning när jag har en authenticator i telefonen? Absolut, det är värt att fundera på. Men det är ändå kul att se, för man pratar så mycket om cybersecurity och hotet, men det har varit svårt att riktigt tjäna pengar på att leverera något som möter hotet i Sverige. Och här var det ganska intressant. Det kom ju en artikel nu i helgen där man pratade om att AI-modellerna är så pass kraftiga att de själv lyckas hitta hål i vissa system. Och istället för att då trycka ut det här så har man istället haft en intern dialog med vissa av de stora techbolagen så att säga, för att de ska ha tid att laga hålen. Kunde du inte tro att utbombade Yubico var en av de bästa aktierna i maj, upp nästan 50%? Nej, det är otroligt. Men alltså, vad jag förstår så gör de bra grejer. Ja, jag förstod på en lite mer kunnig person att för att bryta sig in eller hacka sig in liksom i en sån här dator som har en YubiKey. Precis. Då måste man liksom bryta sig in i kontoret eller lägenheten eller vad det nu är man har sin dator. Och sen så ut med grejen. Jag oroar mig för den dagen tjuven kommer att vilja ha min tumme eller min ögonglob för att de ska ta sig in med något biometriskt säkerhetssystem. Sant. Samma kille, alltså Upsales tillträdande vd, han var väldigt förtroendegivande. När han satt i studion så kände jag att jag vill köpa aktier där han jobbar. Men jag vet också att jag ofta känner så när jag har folk i studion och det är en dålig strategi. Men han påpekade att man kan gneta på och växa tillväxten regelbundet i ett börsbolag år efter år, men ändå få helt olika utfall beroende på det omgivande stämningsläget på börsen. Det tyckte jag var en intressant reflektion. Det kan vara liksom upp 10 eller ner 10 på saker som inte har med hur det går för bolaget att göra. Nej, just det. Så är livet på aktiemarknaden. Vet du vilka som kliver på Sweden Rock Festival i Blekinge ikväll, torsdag klockan 23? Nej. Brittiskt hårdrocksband. Saxon! Samma namn som Kinneviks vd. Bandet finns inte bara kvar. De har släppt en ny platta och de turnerar och gästar Blekinges stolthet Sweden Rock. Wow. Men ska inte förväxlas med före detta finanschefen på Investor och numera snart vd på Kinnevik. Ja, eller tidigare Bonnier-toppen, släkting med samma namn, Ulrika och Helena Saxon alltså. Lycka till önskar vi dem. Alla inblandade. Rockbandet också. I juni klarar alla börsbolag av att rapportera på 12 dagar. Men i Q1 så tar det några månader. Har du tänkt på det? Jag hänger inte med. Alltså det kom ju, de sista bolagsrapporterna kom ju typ sista maj. Eller 29 maj. Då kom det kvartalsrapporter för Q1. Som slutar i mars. Så tar det april-maj 2 månader för bolag att få sitt kvartalsbokslut och släppa rapport. Men i juni när kvartal 2 är slut, då har alla semester och alla har jäkligt bråttom för att få ut alla rapporter under vecka 28. Då tar det bara 12 dagar. Otroligt. Det kan du tänka på. Jag hörde att det är fett ute att token-maxa numera. Ja, tydligen så. Det var ju det coolaste man kunde göra för någon vecka sedan, men inte nu längre. Tydligen så använder anställda på Amazon och andra bolag som kör med token maxing som KPI. De liksom bygger agenter som använder tokens för att spendera. Det är jättebra. Det är faktiskt lite roligt. Vad tyckte du om att jag tweetade bilden där vi står med knäppta händer tillsammans med Benjamin Dosa?
Det var jätteroligt, och för de av er som inte riktigt vet vad Gabbe pratar om nu så är det en bild på Gabriel och Benjamin Mendoza och mig där vi båda står, eller vi alla tre står med knäppta händer och ser ut som frikyrkopastorer. En person som utgav sig för att vara en riktig frikyrkopastor kommenterade looken i tråden på X. Såg du det? Nej. Som frikyrkopastor kan jag instämma. Han har den looken även om vi jobbar för att bli av med den. Men då invände jag att det är väl jag och inte ministern Benjamin Mendoza som ser mest pastorsliknande ut. Nej, fick jag som svar. Och skråets vägnar kan jag hälsa att du ser minst ut som frikyrkopastor av er tre. Även om dina händer är bäst. Däremot har du lite looken av frikyrklig sektledare. Du behöver uppdatera dina preferensramar. Så jag är inte en frikyrkopastor men däremot en frikyrklig sektledare. Jag vet inte vad som smäller högst. Så tänk att du är en sektledare. Sektledaren Gabriel Mellqvist. Och nu önskar vi alla en vadå? Ja, vi önskar alla sektdiggare eller börsdiggare en underbar fredag och en trevlig helg och ett lycka till, eller hur? Bye bye. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.